Babbel. Om ni inte har tröttnat på oss så skulle vi vilja utbe oss den ynnesten att ni stannar en halvtimme sådär. Vi ska ha lite hjärngymnastik och rubriken var alltså samfälld. Babbel! Precis. Vi ska be att få lite ord för dagen som Sussi ska servera för oss under tiden. Så kan jag då tala om till exempel att det är det gamla vanliga poängsystemet här i Babbel. Nämligen 50 poäng i potten. Och sen så blir man av med 10 poäng när man svarar fel. Och är det som man svarar rätt, då blir det dubbelt upp hela tiden. Betänken detta. Får jag lov att presentera Anna? God dag. Helge. Mona. Och den svarande trion som består av bland andra Thomas. Och Monica. Och Tommy. Sist men inte minst ska du säga. Sist men inte minst vill Tommy att jag ska säga så nu är det sagt. Sen ska jag säga att ni är så väldigt vackra och brokiga idag så att en kameleont skulle svimma. Det är stiligt tycker jag. Hörrni, till vänster, är ni beredda att avgiva dagens texter så ber jag att Anna begynner. Varsågod. Jag vet att detta är något som många människor har väldigt svårt att förstå. Det är rena kinesiskan för dem. Får man en sån här i handen är det ofta något fel någonstans. Ja, kanske inte i handen, men någonstans. Jo då. Helge? Jaha, min son som är 23 år och spelar trummor. Väldigt bra. Han har en mycket stilig sån här. som han är väldigt stolt över och gärna visar upp för sina flickvänner. De brukar beundra den här också mycket. Vad säger ni om det? Inte så tokigt. Ni vet ju att det rör sig om att baka in ett eftersökt ord i de mest finurliga små vändningar. Nu är det Månas tur, varsågod. Häromdagen såg jag Thomas i en sån här ute på stan. Ja, Bolm alltså. Han stod där mitt ibland en massa andra i en lång rad. Ja. Det är ungefär vad vi kan komma till i detta ögonblick och då så är det alltid så att ni får gissa för att värma upp er lite grann. Vad säger till exempel Tommy? En gissning. Även om den är rätt så blir den alltså inte poängsatt. Nej, det är men det vanligt. Är en gång spelets regler som gäller. Varsågod. När det handlar nu om, jag tar chansar på Mona här och det hon är ute efter så tror jag hon såg Thomas i en lång rad. Han stod givetvis på systemet. Nej! Fel. Fel var det. En gissning som var lite fiffig men inte så där speciellt otroligt bra ändå därför det var fel. Vad säger Monica? Jag tror att Helges son har en trumpinne. Det var blygsamt. De vore han väl annars? Ja, det var blygsamt och det var sött men det var inte rätt. Och så var det Thomas. Gissning? Jag tänkte ställa mig in lite grann för att eventuellt få hjälp på traven så småningom. Jag tror att det är stiliga som Helges son visar upp, det är sin far. Vad är det? Ja. Det var ju synd, Thomas, att gissningar inte leder till någon poäng. Men det var din far. Du får väl äran i alla fall, det var fantastiskt. Där blev vi av med ett ord redan i begynnelsen av dagens babbel. Nu har vi har två ord kvar i denna omgången och då är det alltså poängställningen som ska justeras här så småningom. Jag tänker mig att jag ska få börja, Thomas, eftersom du var så duktig med gissningen. Varsågod. Ja, du har inte klarat någonting med. En minut! Två ord kvar. Jaha, kan inte Anna säga lite mer om den här kinesiska grejen? Ja, alltså, såna här har fått många att ta till flaskan. I perioder i alla fall. Jaha. Ja, kallar du? Ja, är det någonting som brukar jag ta till flaskan? Nu står jag inte på systemet så ofta, men...
Jo, det kan säkert hända att du tar till en sån här flaska. Passar den? Här är frågan. Och det gör du också? Jajamensan. Det gör du. Bland. Jaha, inte varje vecka. Det är väldigt tråkigt då. I regel är det fruktansvärt tråkigt. Alltså, ja, då är det en sån här... Meningen med ett sånt här är ändå att det ska bli rätt till slut. Men det är inte så lätt om man inte har mått som man ska. Just det! Är det ett recept? Ja! Bravo, Monica. Ja, det är faktiskt en minut. Alltså, minuten har inte gått till ända. Nej, för det är bara gissa på det. Ja, nu är det Mona. Ett ord kvar, Monas. Varsågod. Ja, alltså som vi sa, jag såg boll med i en sån här. Alltså för att komma in här krävs ingen större apparat. Men man måste... Ja, nu börjar ni spekulera. Man måste vara ansluten alltså. Nej, det måste man faktiskt vara. Där gick min minut ut. Där gick Thomas minut. Tackar ju för det alltså. Monica, pröva din lycka på Monas ord. Vad är det hon talar om överhuvudtaget? Just det. Vad pratar hon om? Det är ingenting som gör mycket väsen av sig alls. Men det ställer till med en jäkla massa hallå. Är det en... Telefonkö? Nej. Nej. Du är inne på ett smygande bra spår. Men det är inte riktigt rätt. Du får tänka till. Men det har med telefoner att göra om man säger så. Ja, eller? Det gör det ju förstås. Jag har någon växel. Ja, alltså i den här miljön kan jag säga så finns det både ek och gran och björk. Men är det namn eller träslock? Telefonkatalog. Ja, det är det. Där är telefonkatalog. Jag ska säga att de har kommit upp i varv här redan. Så här snabbt tror jag inte ni har knäckt tre ord på en gång faktiskt. Nej. Jag ber att få utlösa en kort applåd och samtidigt ska vi titta vad poängen säger. Jaha, det är alltså oavgjort mellan Monica och Thomas. 100 points var och Tommy ståtar med 41. Så länge... Han borde ha fått lite för sin telefon där, tycker jag. Ja, men så... Tommy, jag har på att dela med mig. Jag har haft halva telefonen där. Ja, just det. Ja, det borde vi ska rätta till det. Ja, vi ska göra det. Jag hoppas det. Tack. Högtidligen meddelar jag nu att Babbels andra ordomgång ska börjas nu. Och då kan väl till exempel Mona börja. Mm, gärna. Nej. Förlåt, det här. Jag tar det från början. Jag börjar så här. Det här uppträder aldrig i varuhus, teatrar eller diskotek. Det kanske kommer på tal där, men det släpps aldrig in. Ut kanske. Dessvärr. Toppen. Ja, det var Monas ord. Vad säger Helge? Om man inte hittar det här i svampskogen en solig höstdag så har man inte ögonen med sig riktigt. Jag associerar det här till en vickning, ganska sent, kanske gjord lite på en höft. En frestelse, helt enkelt. Wow. Jo men. Ja, Anna. Och jag har en rätt elegant sån här hängande hemma i garderoben. Den är rätt liten och jag fyller ut den gott och väl. Ser man någon ute i trafiken i sån här så kan man anta att det är någon som är lite bakom. Ja, det kan man väl säga. Eller hur? Ja, det är bara gissningarna som återstår till att börja med. Vad säger Tommy? Gissning, varsågod. En enda. Ja. Uppträder aldrig i varuhus och på diskotek och Sveriges Radio. Måste vara Ulf Elving. Nej, det är fel tyvärr, Tommy. Det var inte särskilt rätt. Det var inte så rätt så du störde än. Monica. Jag tror att det är en boa. Som Oba. Hänger i din garderob. Det är det. Anna. Den hänger där, ja. Nej, den boa var verkligen inte. Nej, inte orm, utan boa. Thomas, har du någon festlig gissning? Poänglös. Poänglös? Ja, nej, det har jag inte. Jag är Helge igen. Ja, ska jag säga. Vill man inte se svampskogen i Helge skog? Ja, nej, men en kantarell. Det är väl väldigt bra gissning. Denna uppvärmning ledde inte långt, men däremot så ska vi ägna oss åt poängjakten nu. Och då säger jag till Thomas till exempel, du har en minut på dig från det här ögonblicket och du har tre ord för dagen.
Ja, jag går på Helge där. Det här med vickningen är jag intresserad av. Jaha. Ja. Den här är ofta förpackad i ett fodral som avslöjar det mesta. Ibland är den rätt packad och ibland inte. Ja, då är det Helge Skoga. Ja, kör på. Det är ett lätt stycke som för ofta spelades på film. Och man kan bli helt uppslukad av det. Det kan man. Ja. Är det vamp? Ja, visst är det. Därför dubblade du din poäng. Men du har flera sekunder kvar faktiskt. Och två ord. Ja, vad släpps ut på varuhus? Mona alltså ju den här men, om jag säger, min man och jag, vi brukar njuta av det här på sommarkvällar i stugan då. Alltså, när det är lite lugnare, gärna torrt och lagom tempererat. Förstår du? Ja, det gick minuten. Ja, det gör jag, men min minut gick ut. Ja. Men jag förstod precis. Ja, nu har du chans att slänga dig på knappen. Ja. Det är faktiskt Monikas minut som gäller. Varsågod, börja nu. Varsågod. Ja, jag fortsätter med Mona där. Torrt och ja, lagom tempererat. Nej, lagom tempererat var det. Låter som ett gott vitt vin, men det kan om det vore det ändå. Nej, men det var, ju, var det väl inte det? Nej, alltså vuxna ägnar en massa uppmärksamhet åt det, men... Om man säger de flesta ungdomar, de anser nog att det är rätt ute. Det är rätt ute och fel inne om man säger så, eller? Är det ganska omodernt, eller? Det skulle ju inte jag vilja påstå. Nej, det var så modernt på tapeten, snarare. Faktiskt. På tapeten? Ja, jag skulle nog vilja tycka... Har alla det på tapeten? Glöm det där med tapeten nu. Och så tänk på det jag sagt istället. Ja, jag tänker så du knarkar. Ja, det är alltså rätt så abstrakt. Men det är ju också bäst så. För blir det allt för påtagligt, då måste vi skydda oss mot det. Står du? 60 sekunder har du ju avverkat, Monica. I princip, ja. Någonting som de tycker om på sommarkvällen som man måste skydda sig mot. Ja, om det blir för påtagligt, ja. Alltså, ja, inte annars. Nu ska jag be att få uppmärksamma härskapet på att det är Tommy som har en hel minut att tänka ut någonting bra. Ja. Nej, jag tror vi släpper Mona och går på Anna istället. Det var någonting som fylldes ut gott och väl. Ja. Min. Din? Den avslöjar ganska mycket om sin ägare om man ser närmare efter. Men den visar väl inte allt precis som det är. Snarare tvärtom. Där låg det någon hund. Där ligger en väldig hund. Alltså jag är inte religiös utav mig, men jag tror att en sån här räcker till för att vem som helst ska bli omvänd. Det är en praktisk grunka. Kan man säga, mycket praktisk. Som vänder om, vad vänder den om? Svart ur. Så kan du väl inte förlåta. Jag tar tillbaka det, dementerar jag. Säg någon annan vettig fråga. Vad var det vi skulle fråga nu? Kan man äta det? Nej, det går inte. En väldigt stark påminnelse om att även Tommys minut gick. Nu ska vi be Sussi, vår studievärdina, komma med lite attribut så kanske ni kommer på andra tankar. Jag vet inte. Ja, det här är Annas. Ja. Och det är så långsökt så jag begriper inte det. Men förstår du inte? Nej. Vi ska strax tala om det, Jora. Anna som är en liten renässansprinsessa eller någonting liknande. Jag måste nästan hjälpa till. Ja, det tycker jag. Ja, det får du visst det. Spegel, spegel på väggen. Ja, just det. Just det, då har man nästan vänt om. Och är man lite bakom. Är det kamera eller något sånt? Ni är så korkade just nu. Är det? Är det spegel? Ja,
Man tolkar spegeln. Ja, det skulle väl liksom vara drottningen som säger spegel, spegel på väggen, precis som ni sa. Och sen hoppade ni över det, men... Ja, men jag sa ju spegel, spegel, och så fick jag inte rätt för något. Nej, men det var inte det. Det var två speglar, det var bara en. Du var inte tillräckligt... Du var inte tillräckligt påstridig, du sa inte detta är... Ja, ja, men jag tycker det var bra ändå. Ja, sen har vi alltså Monas attribut kvar faktiskt. Ja. Och den verkar faktiskt använd, tycker jag. Jag vet inte. Jag vet. Den är alldeles våt. Ja, förstår ni det här? För jag gör. Ja, det tror jag det. Gissa något då. Ja. Den här lilla grejen ska alltså ge en liten aning om vad det är vi har talat om ganska länge i Monas framställning. Aldrig i varuhus. Ja, det är massor. Det är människor som pratar i det här varenda dag. I det här programmet? Pratar. Ja, i det här bland annat. I vädret? Ja, ja, ja. Vädret var det. Hur går det? Jag kommer på grejer. Och så där, sen ser du alldeles främmande för mig. Ja, vi får se vad som händer. Nu ska vi få säga att Monica leder med 200 points. Och sen så har vi... Tommy med 160 och Thomas med 100. Ja, inte tokigt. Nej, det är inte så tokigt. Nej. Ja. Känner ni er mogna för en tredje omgång? I dagens babbel så har vi alltså tre ord till som vi ska försöka att ägna oss åt. Jag kanske kan bli Anna. Men om vi nu gissar fel måste vi bli kallade för korkade. Ja, nej, jag vill inte säga. Om ni inte tål det så ska jag aldrig mer säga det. Om ni är så fin. Ja. Anna, jag skulle vara väldigt glad om du gjorde det, ja. Min mans har varit till stor glädje för mig under årens lopp. Jag har uppriktigt sagt blivit mycket stimulerad av hans många gånger. Drottning Silvia har för sin del kunnat njuta av kungens när de har varit tillsammans. Och hon är ju van vid rätt stora såna här sedan tidigare. Hon är ju det. Helge? Ja? Ordet dagen. Mao Zedong, han blev en sån här. mot slutet av sin levnad. Lars Werner kanske också blir det, vi får väl se. Däremot knappast Birgitta Dahl. Hon är inte kvalificerad. Kan man inte säga. Kan man inte säga. Du skrattar som om du kunde. Kanske du kan också, men det är inte gissningen utan det är faktiskt Mona som har ett ord kvar också. Åh, det är en otäck syn att se en full sån här tidigt på morgonen. Den som blir fast i detta kan knappast räkna med ett liv efter detta. Uff. Ja, vad säger ni? Ni antecknar så ryker i vanlig ordning och det som inleder den tredje omgången får då bli var sin lilla gissning. Vad säger till exempel Monica? Vad gissar du på? Du skrattar så gott förut, eller? Jo, jämt. Nej, jag funderar på om han blev kommunistan. Jag säger det i alla fall förresten. Det är... Du säger kommunist. Ja. Mm, det är fel. Men ja, det. Det var fel. Mm. Vad? Thomas. Får gissa nu. En enda gäller. Ja, är det samma som Mona och Anna har? Som är otäckt på morgon som man njuter av... Nej, nu blandar jag ihop den. Han var ju otäck på sin full. Förlåt mig. Ja, har du sett kungen full på morgonen? Det är ingen grannsyn. Jag ber om ursäkt. Ja, jag vet inte. Hur blir det med gissningar? Ja, vad är Silvia? Silvia är van vid stora, inte vet jag. Kaffekoppar. Ja. Ja. Det var en härlig undanflykt, men det var inte så lyckat kanske. Vem är det som har kvar gissning? Jag ska gissa, och jag gissar på enkelt. Mona här. Då säger jag otäck att se en sån här full på morgon. Jag säger Dean Martin. Hotellen kan man ju antydligen tacka. Ja, det var helt fel. Ja, inte så tokigt, men det var lite sådär skoj, halvskojigt. Alltså. Vad säger vi nu då? Börja och förbered dig nu, för nu kommer alltså poängtagningen. Thomas, ja. Varsågod. Jag går på Helge. Kommer Mona Seilitz att bli sån här? Aldrig. Kommer aldrig att bli sån här. Ja, kommer du att bli det? Det är lite rätt håll. Jag säger det. Ja, alltså, eller har du blivit det? Nej, men alltså flickor som går på gatan ser man ofta hejdas av såna här. Och det kan också gälla äldre flickor och även damer i övergångsåldern.
Det är ju samma sak för sig eventuellt. Ja. Äldre flickor är bra. Stoppar du? Ja, själv stoppar jag inte för sådana här längre, det gör jag inte. Minuten nej. Går. Ja. Röd gubbe. Ja. Röd gubbe var det. Jag kunde inte bli. Det är givet. Ja. Mm, jag tror, fantastiskt. Hade du några sekunder kvar? Ja. Det hade du. Nej, jag vet inte. Jag vill höra vad Silvia har i vanligt stort. Jag råkade få syn på min grannes häromdagen. Hans nya alltså. Det var en rätt liten sak som han stod och höll i handen. Sällskap. Kusligt bra. Där rök minuten för Thomas. Och nu har Monica sina ordinarie sekunder. Då går jag på det. Jag tror aldrig någon modetidning har gjort något reportage om detta. Och ändå är det härifrån det kommer sista skriket. Jaha. Tänk att jag absolut glömt bort vad du sa precis från början. Ja, det förstår jag. Att det var en otäck syn att se en full sån här på morgonen. Ja, ja, ja. Ja. Mm. Ja. Inte bara på morgonen. Nej, jag tycker faktiskt att det är dygnet runt igen. Ja. Särskilt på morgonen. Men man är ju känslig för morgonen. I det. Men, ja. Men om man ger sig in i en sån här så hjälper det inte att man håller sig på sin kant. Uh-huh. Det kan jag säga. För att... Den har, alltså, man hamnar i ändå, så att säga. Eller ja, man kommer för nära så är det... Så ramlar man gärna i. Vill man... jag skulle man aldrig vilja. Nej, usch, nej, fysen. Ja, alltså, fortsätter. Det är i allmänhet så att den har ett mycket lockande erbjudande. Lite rått uttryck, så att säga. Men när den slår igen... Vad då? Den slår alltså, igen. Ja, då är det finito. Är det en sån där gap på något vis? Ja, det var bara... Säg det inte. Inte? Har du något roligt kvar eller? Nej. Ja. Då säger det. Ja, det är en råttfälla. Ja, det är klart det. Bra. Monica sekunder kvar. Vi har ett ord kvar. Varsågod. Har vi? Ja, vi har inget ord kvar. Nej, det hade vi inte. Det gick så fort. Jag tar en gång till så jag får gissa fortare. Så fort har det aldrig gått. Här visar alltså vår lilla tabell att Monica leder med 400. Du beklagade det förra gången. Och sen har vi Tom med 320 och Thomas med 200. Det är ganska så jämnt ändå. Ja, nu ska vi faktiskt göra som vi brukar. Avsluta med en liten story som är mycket infernaliskt gjord. Därför vi eftersöker alltså helt enkelt en kategori av ord. Och det vet ni hur det går till här. Och det jag tänkte att Mona skulle få läsa den epistel som allt detta är inbakat i. Varsågod. Åh, herregud. Nu, jag måste nog dra på språket lite grann. Ja, tack. Det får du romantik göra. Är kanske ett förlegat ord, men visst är hederlig gammal kärlek skön att uppleva och beskåda. Okej, för häftig tonårsextas. Men nu med åren tillkommer något extra. En varm patina. Jag menar då inte alls någon superidyllisk ungsörgårdsromantik. Men jo, en glöd, en rosa glöd som på något underligt vis byter skepnad i ens hjärta och flammar upp stort och mäktigt när det ska liksom till. Förstår ni? Ja, ord är ju lite fattiga. Men ni alla håller med om att den tiden är underbar när inga näser längre snorar. Och man har sitt på det torra när inte hela ens existens är flänga hit och dit och passa upp. När barnen har lämnat scenen och man åter kan få måltider av de minnesvärda händelser på tu man hand. Och allt börjar löpa så på ett snöre beroende på att man är just... som klarar av allt det där andra. Då lite ögonskugga, lite mascara, han i kostym, jag dekorterad, lite skumlampelysning. Bingo. Förstod ni? Ja. Kan du säga det? Vi går där igen. Fast på värmländska den här gången. Alla vet vad det är alltså? Ja. Ja, då kan ni ta det i korus då. Svenska städer! Ja, visst var det väl det? Det var svenska
städer helt enkelt. Örebro var bra där. Ja, Örebro var bra. Örebro var bra. Skumlampelysning, Kumla. Skumlampelysning. Skumbingo. Programledaren måste be att få ge en alldeles speciellt hjärtlig komplimang till Tersetten idag, för ni har varit kolossalt duktiga och nästan farligt duktiga, för det är ju, ni har knäppt så mycket väldigt snabbt här. Det enda jag kan säga nu är, får vi lov att höra vad det fnissades om här till höger? Ja, att vi fick beröm. Ja. Första och sista gången. Det börjar med att man var korkad, sen fick man beröm på slutet. Det är precis så. Det är precis så det är i det här programmet, som kallas Babbel och som är slut för idag. Men nästa gång ska vi se vad som händer, för vi tänker komma tillbaka, och det gör väl ni också, som vi alltid brukar hoppas. Hej så långt och så länge. Vi syns. Hej.